Sandberg Magnusson. Deppren breddar. Deppren får även den här bollen. Och... ja, det där blir mål. Frågan är vem det är som kommer att kalket. Amadeus Sögaard. Skott från distans. Ja, ett gratis läge för Odin Deppren som går in där. Jelassi. Snabb Jelassi. Tar sig förbi Stankovic. Jelassi in i straffområdet. Håller i. Spelar in och här kommer målet för Odin Deprem och vi har 0-2. Vad gäller mål under den här säsongen? Bollen hos Pashang Abdullah! Och ja, så blir det irriterat här nere till höger. Men Piteå vinner målet, bra läge. Bollen på Pashang Abdullah som rullar in sitt mål. Sitt otroligt. Samuel Holm från det här distansen! Aj, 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 aj! Den där bollbanan. Men Simon Hell skickar upp den här bollen mot Rodin Deprem som lyckas ta emot också Rodin Deprem. Kan han göra det här på egen hand? Och Stankovic emot sig. Rodin Deprem avslutar!